Nummer 5 eller matetfusi nummer 8. Ge ett exempel på en undergradssituation som saknar reella lösningar. Ja, ta det enklaste först. Så A. Nej, jag har ingen penna. A. Till exempel bara. 3x upphöjt till 2. Ja, där rör det med 27 är lika med 0. Så att om jag löser den nu så tar jag, så tar jag 27 till båda led. Så tar jag, så att den här blir 0. Så 3x upphöjt till 2 är lika med negativ 27. Den där negativ 27 är den som säger till dig att du får komplexa lösningar. Jag ska visa här nu. Det är där med 3. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 9. Precis. Och så om man tar roten ur till båda leden då. Om man räknar i sin miniräknare den här blir det error. Non-real står här. Så har vi x är lika med plus minus. Om ni ser, vi har e upphöjt till 2. Ni har gått igenom kanske redan. Det är minus 1. Så du har negativ där. Så egentligen du har 9 e upphöjt till 2 där. Man kan sätta in den. Så x sub 1 är lika med positiv 3. Och x sub 2 är negativ 3. Där är det komplexa lösningar. Det är det enklaste. Bara ett exempel. Men vad händer då om jag vill ha ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Är lika med 0. Eller jag vill använda x upphöjt till 2 plus bx. Addera med q är lika med 0. Vad ska jag använda då? Kom ihåg att PK-formeln säger så här. X är lika med negativ b dividerat med 2 plus minus roten ur b dividerat med 2 upphöjt till 2 minus q. Om den här delen av PK-formeln den är mindre än 0, då har du negativ där inne. Alltså om q är mycket större än b dividerat med 2 upphöjt till 2. Då har du redan negativ där. Ska vi titta på ett exempel som jag har tänkt. Tänker jag att jag har x upphöjt till 2. Plus adderar det med 2x. Men sen adderar jag det också med 17. Lika med 0. Ser man att 17 är mycket större än 2. Det kan funka. Ska vi titta. Så x, b är 2. Så negativ 2 dividerat med 2. Plus minus roten ur. Har vi också 2 dividerat med 2 upphöjt till 2. Minus 17. Ja, den funkar redan. Så har vi x är lika med negativ 1 plus minus roten ur. Har vi där nu 1 också. Minus 17. Så har vi x är lika med negativ 1 plus minus roten ur negativ 16. Eller med i upphöjt till 2 så har vi negativ 1 plus minus roten ur 16 i upphöjt till 2. Så min första nu då, x är negativ 1 plus 4i. Och den andra är negativ 1 minus 4i. Så ni kan naturligtvis göra också egna, även med om ni vill använda den här och den här.
Börja med, om ni tycker att det är jättejobbigt med x upphöjt till 2 plus bx plus q är lika med 0. Eller ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Om ni tycker att det är jobbigt med den här, börja med x upphöjt till 2 plus bx plus q är lika med 0. Och sen multiplicerar ni vad ni vill. 1,5, 0,5, 2, 3. Så får ni redan a i x. Ja, eller negativ 2. Till alla termer menar jag. Okej, lycka till med andra exempel.